enda kapitlet. Ja, siste avsnitt. Ja, og nu så här i juletider så vi äntligen allihopa. Ja. Till och med jag. Till och med jag. Hoppas ni har det lika mysigt som vi har. Ja, men hörni, det är nog så spännande nu så jag tycker vi kör igång. Jo. Absolut. Ja. Säg dig! Säg dig! I förra veckans avsnitt. Tomten har blivit nedslagen och sitter instängd i skrubben. Mannen bakom det hela har just tagits på bargärning. Men det där är inte jultomten. Bubum, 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 bubum. Oj! Jag ska hämnas. Jag ska hämnas på tomten och få alla barn att känna så som jag har gjort under hela min uppväxt. För jag fick aldrig det jag önskade. Men vad önskar du dig då? En enhörning! Hörni, jag tror jag har en idé. Vi hade en extra i förrådet. Det är ju inte en riktig, men det var allt vi hade. Ja, ni har varit så snälla, men jag har varit så dum. Ja, det har du. Men nu är det över, så nu kan du se vad tomten är. Hämta saxen! Ja. Här är det. Har du saxen? Ja. Okej, bra. Kom igen, kom igen. Nej, men ge mig. Vad gör du? Hallå. Där är den där dummisen som kidnappar dig. Vad ska vi göra med honom? Det beror på om hon ångrar sig. Ja, det var dumt gjort. Jag ska hjälpa till på riktigt och gott göra det. Om jag får. Vad har vi hunnit med då? Är alla klappar färdiga? Paketen är paketerade, men det är paketerade i fel paket. Jaha, och pepparkakorna då? Ja, no, vi har uppdelningen. Jaha, det verkar som vi har mycket att göra då. Mest hjälpa till. Vad ska han hjälpa till? Japp, det är vad julen handlar om. Förlåt alltså. Och kärlek. Har ni hört den här då? Jag får inte upp dörren. Men det är ju inte så konstigt när julen står för dörren. Så från oss alla till er alla. En riktigt god jul!